Jag tycker Kina är ett väldigt fascinerande land, men också så är det så fantastiskt stort. Så många människor och det utvecklas väldigt, väldigt snabbt. Och jag kände att jag ville resa till Kina och uppleva Kina för att kunna ha en bättre möjlighet på arbetsmarknaden men också växa som person. Ni vet, det är så annorlunda. Den största fördelen tycker jag med att studera utomlands, det är att du lär känna dig själv på ett helt annat sätt. Jag valde nog USA för att jag är så fascinerad av USA. Jag tycker det är väldigt häftigt. Och sen så tror jag Iowa valde mig också. Mitt övergripande intryck är just community-känslan. Hur de tar hand om varandra på ett universitet och hur man skapar gemenskap för universitetet. Den största fördelen med att plugga utomlands är den här internationella miljön man kommer till. Och få komma till en plats där man måste lära sig något helt nytt och utmana sig själv. Man måste överleva en helt ny kultur och sen att man får känna att man klarar av det också. Det är en häftig känsla. Jag ville åka på utbyte för att jag ville lära mig mer om mig själv. Jag vill också lära mig mer om Kina som land och kultur. Men också att man kan någonting om ett annat land gör att det blir lättare för mig att få jobb i framtiden. Framförallt för mig personligen var det viktigaste att inse att jag kunde åka iväg till andra sidan jordklotet och ta tag i de här jobbiga situationerna som uppstod. Trots att det var ett främmande land och ett främmande språk och en främmande kultur. Och veta att ja, men man klarar det ändå. Få den här självförtroendet, det var viktigast. Jag behövde ha den här inspirationen som ändå en utbytestermin är. Liksom. Det är otroligt intensivt men sjukt kul är det. Och bland det roligaste man gör tror jag. När jag pratar med arbetsgivare så är det någonting de rankar väldigt högt att man varit utomlands. För då vet de att man kan ta tillvara på sig själv liksom, och man är inte rädd för att möta nya kulturer. Och man har den här internationella liksom, kunskapen som krävs. Det tror jag kommer vara väldigt nyttigt för mig när jag söker jobb sen. Mitt bästa tips till de som vill åka utomlands är först och främst att åk. Gör det, det är en utomordentlig chans. Men när du åker, se till att du tar reda lite på om kulturen innan. Vad det är för kulturskillnader som finns. För just de här första dagarna man kommer dit, det är stora kulturkrockar. Då känns det ändå skönt att vänta sig dem. Ja, jag har väl två tips egentligen. Dels det första är väl att man ska lära sina föräldrar hur Skype fungerar. Så man kan ha lite videosamtal, det behövs. Det är alltid i början när man är lite loss. Sådär. Sen så är det alltid bra att ha lite koll på vad det är för kulturella skillnader som gäller landet. Det jag saknar mest är familjen som jag bodde hos och mina vänner som jag lärde känna. Förutom vännerna så saknar jag väl den här enkelheten, öppenheten hos människorna. Att det var så enkelt att ta kontakt med nya människor och lära känna nya människor framförallt.